AIK Hockey här på Skaviba och få hjälp här med att sälja säsongskort. Om du bara kort till att börja med kan berätta om Skaviba. Skaviba, jo, det är ett renodlat säljbolag. Det är sälj, det är det vi håller på med. Vi har gjort det sedan 5 år sedan tillbaka. Och nu tänkte jag att vi skulle hjälpa AIK också och få in en massa säsongskort till den nya säsongen. Ja, vad tycker du det går? Ja, det går jättebra. Jag tänkte först svära, men det får jag kanske inte göra. Men det går väldigt, väldigt bra. Många har gjort ett strålande jobb och det verkar som att de är födda till att vara säljare till och med. Vad för tips ger ni dem? Det var er själva liksom. Ni är hockeyspelare, det är det ni är bra på. Och förmedla den känslan till personen på andra sidan också, så kommer det funka bra. Är det kanske någon här som ni vill värva till ert team? Jag skulle nog ta allihopa faktiskt. De gör ett strålande jobb så, men då skulle det vara synd för AIK. Ja, Deilert, var det första samtalet som gick i hamn? Första samtalet, första säljen. Du är inte bara bra prisen, du är bra vid telefonen också. Ja, alltså, vi får se hur det här kommer gå resten. Men det kändes bra att sälja den första. Vad har du för taktik då? Nej, men man ska väl vara glad, positiv. Jag har en liten fusklapp här, det står någonting här. Det är den jag går efter på det här, så att, eller så ligger det bara naturligt, jag är ganska charmig om annars. Vi har ju en säljtävling där det är 3 lag här. Hur pushar du dina lagkamrater då? Ja, Färna sitter ju här bredvid, så han kommer säkert höra lite hur jag jobbar och sådär. Så att jag tror att han får lära lite av mig där. Och sen är vi ju tävlingsmänniskor, så det ska bli kul att tävla lite också. Ja, Selvis Aberi, bakom det så sitter AIK-spelarna och ringer för fullt. Vad är det som försiggår idag egentligen? Nej, vi har vår årliga säljtävling med laget då, som idag då sitter hos en samarbetspartner, Skaviba, som vi är glada att vi har hittat. Möjliggjort för oss att bli mer effektivare och kunna ringa runt till alla som inte har förlängt än inför 1 juni då, då förlängningen går ut. Och det går väldigt bra här i början, så vi hoppas att det ska fortsätta. Vilka spelare är det som har utmärkt sig tidigast nu då? Linus Lundin har visat sig vara väldigt het på knappen, vilket är bra. Men jag ska säga att alla i gruppen har tagit det väldigt bra och de säljer på väldigt bra allihopa. Har vi något mål med den här aktionen så att säga, där spelarna ringer in? Har vi något, många antal ska vi sälja till exempel? Mm. Vi har ett internt mål att försöka nå upp till 500 kort under de här 2 dagarna. Vi hoppas att vi kan nå det. Vi får se helt enkelt hur det går idag, så får vi lägga på en extra växel om vi ligger efter. Men jag skulle tro, det ser väldigt bra ut just nu. 80 stycken, ja, vilket betyder kanske 180 kort just nu. Så vi får se när vi rundar upp idag hur vi ligger till. Ja, Fredrik, första dagen är över och du står som segrare, eller ledning i alla fall. Hur känns det? Nej, men det viktigaste är väl att få dit publiken. Sen spelar det ingen roll om jag säljer mest eller om Holm säljer mest. Det är viktigt att få dit publiken, det är det det handlar om. Vilken var din bästa one-liner när du snackade med supporterna? Nej, men det är lätt att prata en sån här dag när det har varit VM-guld och derbyvinst igår. Så att, det var inte så svårt att prata med dem idag. Var det många glada supportrar som svarade? Ja, de flesta jag pratade med var jävligt glada. Det var inte många som var otrevliga faktiskt. Så att, det var tacksamt. 19 stycken jag fick, du var en siffra som du hade hoppats på eller trott på innan? Ja, Seve sa ju att vi skulle upp på 27 var, så att får väl ligga i imorgon då. Hur går tanken inför imorgon då, när du ska befästa ledningen? Nej, det är väl bara fortsätta och försöka vara trevlig och prata roligt med supporterna. Jag tror att de uppskattar det liksom. Vem ser du som din främsta utmanare? Jag vet faktiskt inte vem som kom 2 eller 3, men det är för laget vi gör det här, så att det är mest roligt liksom. Ödmjuk? Ja, nej, men det är så det är. Vi behöver så mycket publik som möjligt.